Personligen, jag mår inte superdirekt. Jag tycker också att det är svårt just i vängrupper att må bra. Med tanke på att om en mår dåligt så kommer alla må dåligt tack vare ångest och oro. Och det är svårt att öppna upp sig också i dagens samhälle för alla är rädda att bli dömda. Allt fler unga i Sverige idag mår dåligt. Och här i Jämtland har självmordstalet varit högst i landet under flera år, sett till hur många som bor här. Nu ska vi ta reda på vad unga tycker och tänker om det och om psykisk ohälsa. Östersund! Det är ju snart val. Är det någon fråga som ni tycker är lite extra viktig? AI och klimatfrågan är alltid så, men det här med AI, alltså det är liksom, det kan ju användas för typ vad som helst. Ja, men kanske typ äldreomsorg, skola och sånt där. Jag tror att skolan behöver förändras. Att de förändringar som har gjorts tidigare kanske inte riktigt har lett till så bra resultat i skolan idag. Om jag säger psykisk ohälsa, vad tänker du på då? Ja, alltså att det har blivit kanske en ganska stor fråga i dagens samhälle. När jag tänker mig psykisk ohälsa så är det ofta att det är jobbigt hemma liksom. Jag tänker på folk som mår dåligt och när det är jobbigt så kan folk göra olika saker. Det kan vara att dricka, skada sig själv. Dåligt, men väldigt vanligt skulle jag väl säga. Att det är vanligare än man tror. Men vad tror ni att det är som gör att unga mår dåligt då? Typ grupptryck och så här skolan. Jag skulle tro att man känner press på sig. Det eller stress eller Arbetslösheten tror jag det ligger mycket stress i att man måste ha 30 års erfarenhet för att ens få ett jobb idag, känns det som. Folk jämför varandra mot andra människor för att försöka vara cool, för att försöka att vara mer populär alltså i skolan och sånt. Och Jämtland är ju den staden i hela Sverige, eller det länet i Sverige som har mest självmord till populationen. Så det är jättetråkigt och vi måste jobba för att motsätta det. Jag förvånas över att många unga upplever psykisk ohälsa i Sverige och att Jämtland har flest självmord sett till antalet invånare. Nej. Ibland. Ja. Nej. Nej. Jo. Framförallt, alltså psykisk ohälsa i Sverige är väl inte så, alltså det är inte ovanligt och jag blir inte förvånad över att vi har så stor siffra psykisk ohälsa bland unga dessutom. Men jag visste inte att Jämtland var så stort när det gäller självmord. Det kan ju ha något med miljön att göra. Ja. Det är inte en jättetrevlig miljö, speciellt på kvällarna. Det är väldigt isolerat också. Men har ni någon i er närhet som har gått i suicidtankar? Ja. Ja. Jag har många av mina vänner. Ja, tror jag. Ja, jag skulle ju tro att det, nu gäller det inte bara Jämtland, men alltså sociala medier överlag bidrar ju väldigt mycket till självmord. Om man ser någon som har allting och så tänker man så här, jag har ingenting av vad den där personen har, så börjar man må dåligt över det. Ja. Och jag tror även i och med det här med kroppsidealen, främst för kvinnor då, förekommer även för män, så kommer det även en norm genom sociala medier om att män inte ska visa känslor. Ja, man ska vara så macho, stark. Det tycker jag är jättehemskt. Och jag tror den är ganska stark i Jämtland också. Ja. Den är väldigt stark, tror jag. Jag har haft sociala medier i flera år nu och jag har ju sett det överallt på TikTok. Ja, det är det, man ser ju inte hur de mår liksom bakom kulisserna. De visar ju bara liksom det bästa av deras liv, inte när de mår dåligt. Men hur mår ni? Jag skulle säga att jag mår rätt så bra, skulle jag säga. Ja, jag mår toppen. Om man hittar sina hobbys så ska det nästan vara omöjligt att må dåligt. Exakt. Ja, jag mår bra. Jag mår bra eftersom jag har en hobby, jag har en bra familj. Jag har liksom ingenting som drar ner mig, jag har ingen åkomma. Ja, så jag har det bra överlag, jag trivs i mitt liv. Nu umgås jag bara med killar, det är machokultur. Ingen säger någonting, men jag kan ju garantera att jag har människor i min omgivning, om inte haft då, som har mått dåligt, som aldrig liksom har vågat sagt ut det. I alla fall inte till mig och mina kompisar.
är väldigt tyst för mig om personliga grejer. Men vad är det som gör att det känns svårt att prata om det? Enorm. Tycker att det är jättesvårt att liksom visualisera nu när man mår så bra, men jag tror att tanke på alla umgängen som jag har och alla som jag känner har aldrig visat det, även om jag nästan kan garantera att jag stått bredvid dem när de har mått dåligt. Ja, liksom för mig var det ju... För när jag var mindre då mådde jag jättedåligt, för jag var inte sånt där jättebra kompisgäng på den tiden. Det var liksom så här mycket snack bakom ryggarna, liksom hos alla. Liksom så här 12-årsåldern egentligen. Ja. Och det mådde jag inte så bra, jag var ju mest bara på mitt rum. Så är det också så här normaliserat att föräldrar kan säga att depressionen, det är en del av tonåren. Det är en del av att växa upp. Jag tycker inte att det är det. Att må så dåligt att man inte vill leva är ju inte en del av att växa upp. Nej. Och att liksom mogna. Det är något som faktiskt behöver seriös hjälp. Jag levde i djup svicka nästan majoriteten av mitt liv. Delvis på grund av att jag aldrig kände att jag passade in. Efter gymnasiet hittade jag ändå en vängrupp som hade liknande som mig. Och jag kände mig hemma. Jag behövde inte tänka så himla mycket hela tiden. Och som tur är så fann jag dem. Och det är därför jag liksom så här klär mig som jag gör. För jag hittade den liksom subkulturen som får mig att känna mig säker. Och... Alltså jag har ju själv varit i samma sits typ, exakt. Jag har ju alltid känt liksom att det har varit någonting annorlunda med mig. Jag har alltid haft svårt att veta hur jag ska prata med folk, vad det är jag ska säga, när det är min tur att prata eller om jag ska ha ögonkontakt. Så det har varit jättesvårt och även byggt upp mycket inre ångest och problem med min självbild. Jag är 23 år nu, har levt hela mitt liv bara känt mig som fel och inte haft någon förklaring eller hjälp av folk runt om mig. Kan ni känna press från sociala medier? Ja, ibland. Ja. Hur man ska se ut och... Ja. Det är mycket med digitaliseringen. Man har blivit mer isolerad, man jämför sig mer med andra, man kanske inte har så nära kontakt med föräldrarna eller vänner på samma sätt. Och att man ska se ut på ett visst sätt, ha ett visst liv. Så. Alltså jag klär väl mig hur jag vill och sånt där. Jag blir inte så jättepåverkad av sociala medier. Alltså alla lägger bara upp så här, det är bra som händer. Så jag tror att det är många som blir väldigt stressade just med att de tänker att de måste vara bra på allting samtidigt. Men det går ju inte heller så. Det borde införas en åldersgräns på 15 år på sociala medier. Ja, jag tycker det. Kanske. Till en viss gräns. Nej. Nej. Why? En åldersgräns skulle nog göra det bättre att liksom inte för unga kommer in på sociala medier och ser alla de här sjuka kroppsidealen och hur man ska klä sig och hur man ska bete sig och hur man ska må och liksom... Jag som har en hobby av att gymma då. Alltså gymma, det är ju väldigt mycket på sociala medier att det är normaliserat att hata på folk som inte har kommit så långt i gymmet. Och jag mådde ju dåligt för 2,5-2 år sedan. Jag mådde bara dåligt när jag såg ut och så var jag väldigt nere. Det var ju då jag började komma i kontakt med gymmet och komma i kontakt med sociala medier på samma gång då. Vilket när jag började gymma så var jag var inte så biffig då. Och sen när det kom till sociala medier så såg jag ju folk var jättebiffiga och så var det så här, det var inte så att jag var mycket dåligare än alla andra och att det inte var någon mening att fortsätta liksom. Jag tycker det finns ju positiva effekter av sociala medier. Det är liksom så här, om man använder det för liksom vad det är mer att användas för liksom ha kontakt med vänner. Det är ju så, alltså jag känner ju många som har fastnat in i delvis den här manosfären liksom så här. Det är ju så lätt att man börjar hamna med det här och de kopplar sig till mer radikala människor som tänker ännu sjukare grejer och sen så kan liksom så här tro liksom pushas på ett ohälsosamt sätt liksom så här, jag tycker det är bra att hitta någonting man kan tro på men det är ju många som kör på ett radikalt sätt. Om man ser många som blir indragen i
föreningar, kretsar där och mycket högerextremt. Och jag har ju olika umgängen då. Jag har vissa som är paraggare, jag har vissa som är stadsbor. Alltså jag känner de flesta och jag kan se där liksom att om man ska kolla liksom hur det psykiska är, att jag har ju då aktiv klubb som var aktiv här i Östersund. Jag vet inte om de är aktiva längre. Att det är väldigt lätt för osäkra grabbar söker sig till en förening då och därav blir det en högerextrem förening. Ja, alltså jag tycker också att det borde vara åldersgräns på sociala medier, men sen vet jag också att det är väldigt lätt att liksom ljuga om sin ålder på sociala medier. Jag tycker också att det borde vara upp till föräldrarna om barnen ens borde få ha liksom så här sociala medier eller så här telefoner eller något. Så jag tycker det är en bra idé att förbjuda det, men det hade också varit jättesvårt att faktiskt få det att funka, känner jag. Men alltså mest av allt så tycker jag att vi borde lära ut unga mycket mer om sociala medier och uppmärksamma dem om farorna som finns. Liksom om alla saker man kan bli indragen i och även om vilka sidor som är säkra att vara på och vilka som inte är det. Alltså egentligen tycker jag det bör begränsas med mer till den personliga nivån. Men jag tycker huvudsakligen liksom att man har förståelse och har uppsikt för sitt barn. Jag tycker inte det ska bli förbjudet. Jag tror tyvärr det hade blivit för tjorvigt. Om det ska gå igenom ett regeringsunderlag då, så kommer det bli jättetjorvigt att liksom sätta här en 15-årsgräns. Liksom. Du får inte. Men jag håller med er. Gränser. Och jag tror även när vi blir äldre och vi får barn kommer vi ha en förståelse för sociala medier som inte våra föräldrar har idag. Ja, det är det. Vi är ju den första generationen. Så vi kommer ha en förståelse hur det är och vad våra barn sätts in i. Hur mår ni då? Bra. Bra. Ja. Jag mår bra till en viss måtta. Mer till att jag kommer till en förståelse över hur jag egentligen mår. Att jag mår dåligt och jag accepterar det. Jag mår faktiskt väldigt bra. Ja. Det är jag också. Ja, jag mår också bra. Ja. Ja, jag mår fantastiskt idag. Jag är lite seg i huvudet, men jag mår bra. Det är bara vädret som ställer till det. Ja. Jag skulle väl ändå säga att jag mår ganska bra. Alltså det är klart att alla går igenom sina tuffa perioder och det är ju, även om man har ett bra liv utifrån det hela så kan man ju fortfarande må dåligt. Personligen, jag mår inte superdirekt. Jag tycker också att det är svårt just i vängrupper att må bra med tanke på att om en mår dåligt så kommer alla må dåligt tack vare ångest och oro. Och det är svårt att öppna upp sig också i dagens samhälle för alla är rädda att bli dömda. Tycker ni att det har blivit lite normaliserat att må dåligt? Det är väl mer vanligt än förr skulle jag vilja säga. Men jag vet inte riktigt. Det känns som folk pratar mer om det nu kanske än förut. Liksom. Man är inte ensam liksom, hur man mår. Det är flera som kan relatera. Många överdriver sitt dåliga mående för att få uppmärksamhet. Både ja och nej. Ja. Kanske, ibland. Ja, ibland. Ibland. Jo. Många så här uttrycker sina känslor väldigt mycket utåt och då så blir de ofta att kalla så här, men du är bara pick me och du är liksom så här, du låtsas ju bara för att få uppmärksamhet, men ibland kan det vara så att man bara fiskar efter uppmärksamhet och liksom så här, om man är en sån dålig person och bara fiskar efter uppmärksamhet så att man behöver skämta om och liksom så här, jag skär mig själv eller liksom så. Men sen kan ju också det vara ett rop på hjälp. Ja. Så därför sa jag ja och nej. Det kan ju vara så här ett seriöst rop efter hjälp, men vissa fejkar ju att må dåligt för att man vill ha den här uppmärksamheten, för man märker de här som mår dåligt, de får uppmärksamhet. Jag vill också ha den här uppmärksamheten. Det där med att överdriva att må dåligt, det är också så att folk som faktiskt mår dåligt inte får hjälpen de behöver. Nej, för att de inte är lika utåt med det. Då kan det kännas som att man inte söker hjälp. För då ses man som eller man tror att man kommer ses som en pick me. Om någon säger att de har depression fast de bara känner sig lite nere någon dag. Då om det är faktiskt någon som har depression och snackar till exempel med en oansvarig skolkurator om man säger så. Då säger de bara, men du har bara depression, det är lugnt. Ta och sov några timmar.
Då är det så här, då kommer man inte få den hjälp man behöver, som alla här sa. Det är många som säger att jag känner mig manisk idag. Du kan inte känna dig manisk. Och samma med deprimerad. Det går inte att känna sig deprimerad. Det är någonting... Det är liksom något som går ut över hela ens liv. Liksom det är specifika ord och termer som överanvänds så grovt mycket att de har tappat sin mening helt, så att det blir så här, det är något som används i vardagen när det faktiskt är något som borde tas seriöst. När man mår dåligt så tror jag verkligen att det största hindret för att söka hjälp är oftast en själv. Jag vet själv att jag ville inte ha hjälp. Liksom när mina föräldrar ville ta mig till BUP, jag skrek och svor och jag var så arg på allt och alla. För jag ville verkligen inte träffa de här människorna. Jag ville inte prata med främlingar om hur jag mådde. Jag ville ju prata med mina föräldrar, men jag vågade ju inte. Så då vände jag mig liksom till kompisar. Och till slut tyckte ju de att det var så seriöst att de tog upp det till en kurator. Jag tycker att just vården här i Östersund är det största problemet. Alltså jag har varit med om både mig själv och andra som har sökt hjälp massor av gånger. Men antingen blivit satt i kö eller att de inte har blivit tagen på allvar, så de inte har fått liksom någon kurator eller ens liksom, inte ens någon att prata med. De blir bara satt i en kö och sen typ bortglömda i systemet. Men kan det ha att göra med det vi pratade om lite innan, det här med att det är folk som inte mår dåligt som söker hjälp, som ställer sig i kö då, som inte behöver hjälp? Det var det jag tänkte också. Jag tror ändå att folk som kanske så här fejkar eller inte mår dåligt egentligen, jag tror inte att de går så långt som att faktiskt söka hjälp. Utan jag tror att det är så många av oss som mår dåligt så att vi behöver söka hjälp. Men just nu så har vi för lite funding, så det finns inte tillräckligt med psykologer eller läkare, så vi får inga tider. Och när man väl är där så är det kanske liksom en läkare som är stressad eller liksom har fått jobba jättemycket, så de har inte tiden eller orken att göra tillräckligt för det som du behöver. Jag kände lite samma. Alltså, det var ju direkt in i väntekö. Och sen till slut så var det att jag ansökte till akutmottagningen liksom. Och då uppfattade jag också som vården, alltså inte som bra alls. Och de är så snabb på att skriva ut medicin. Istället för att faktiskt ta itu med problemen. Och det är verkligen bara, här får du en medicin. Gå hem, dig själv. Prova. Liksom så här. Jag kommer inte... Ja, det var väl jobbigt under de åren som var. Jag har ju aldrig riktigt passat in. Folk har tyckt att jag är för mycket. Jag tänkte inte så mycket på hur jag var som person, utan jag bara levde som den jag är liksom. Men jag känner att nu i retrospekt så är det liksom, man önskar att hjälpen fanns liksom. Men jag är också glad att jag har upplevt de sakerna jag har gjort för att bli den personen jag är nu. För jag är så nöjd med hur jag är nu och lever det livet jag vill. Så jag är tacksam för allt, även nedgångarna. Bra jobbat! Tack så mycket! Jag tycker att det är bra att vi pratar om psykisk ohälsa, och jag tyckte att det var bra för att det är kanske många som ser det här som känner att de inte blir sedd eller att de inte har någon att prata med, och att då de får se det här och kunna känna igen sig i det vi har sagt idag. Jag tycker att det är väldigt typ uppfriskande att prata om psykisk ohälsa. Och det var väldigt intressanta konversationer att få höra liksom hur andra har det. Det var väl ganska befriande, om man ska säga så. Så att snacka om hur man mår, det kan ju vara en viktig grej också, sånt här. Brukar du prata om hur du mår? Nej, jag känner inte att jag behöver det, för att just nu mår jag ändå ganska bra. Och sen om jag mår dåligt någon gång så brukar jag ju så här, till exempel snacka med min tjej då. Det var nog första gången jag pratade om det riktigt här idag, tror jag. Det är lite jobbigt att veta att det kan vara människor som mår jättedåligt runt om mig. Och liksom som inte vågar säga till, även om de skulle velat få ut det. Det är ju viktigt för alla att ha förståelsen att det faktiskt kan vara ett problem. Eller så kan man ju bara leva och må dåligt som jag gjorde majoriteten av mitt liv liksom, sådär. Att söka hjälp, för det finns hjälp att få. Och även om det känns jättetufft och jobbigt, för jag vet att det var det för mig, så är det viktigt att ta det steget, för annars kan du gå miste om dig själv så otroligt mycket.